Okej, jag kommer granata dem nu. Hur är han inte död? Han är knockad vid bilraken. Längst ner till vänster nu, Jonas. Insta. Jag ser dem. Ur lavan. Knockar den ena, högra. Knockar han på vattengula. Ja. Knockad. Ser dem. Knockar han. Nej! Upp från vänster. Jag knockade en! Han dog. 14 bakom oss, han överlevde alltså. Han är nere vid stenen där. Knockade han vid stenen. Stök. I smaken eller? Ja. Åh, knockade han! Jag såg han inte ens. Det där är fusk. Träff på en, med två stycken. Knocka en innan. Han är vid lastbilen, den andra killen är, är lite lätt. Ja, okej, jag ser en kille, där. Okej, han kommer jag ta. Knocka honom. Han spolar till vänster om honom. Jag knockar en till. En springer. Ja, han är lite mer till vänster, han kutar nu. Döda, kom, vi har motstryckare på den här sidan. Gå, hoppa ut till fönstret, här. Jag har den här. Grabbar, du täcker mot oss va? Ja, de är i bilen. De är uppe. Ja, men jag kan skjuta bort mot skicka. Stanna här. En kille har gått vänster. Knockad. Jag kan ta smaken. En kille försöker dra. Jag knockar en kille i bilen. Fy fan, vi kommer bli så reportare på det här alltså. Peter, var det ingen annan? Nej. Spela här. Längre fram. 8-7-5. Ja. Där. Spring emot helt här. Tappet. Träff! Han är vid stenen, Närmast här. Nej. Bakom trädet. Där stannar. Han fick högersidan. Jag stannar mig själv. Jag kan ha honom. Ja. Insta! Akta, jag drog ut en granat. Ja, jag smakar. Höger upp. Ja, absolut. Då har du en molotoven i toafönstret. Nej, jo. Värst plats. Nästa fikant, taket.